Elva 63 i Matte 3b is the books. Elva 42 i Matte 3c. Skriv som en potens med basen 10. Så A. Så har vi 10 upphöjt till A. Roten ur 10 är samma sak som 10 upphöjt till en halv. B. Så har vi 10. 1 dividerat med roten ur 10. Så är samma sak som 1 dividerat med 10 upphöjt till en halv. Och då har vi 10 upphöjt till negativ en halv. Jag tror det är den som de vill ha. Ska jag kolla bara på facit om det är den som de vill ha. Yes. De har skrivit i decimal form. Men det gör ingenting. Om ni skriver i faktorform. C. Nej. Brockform. Inte faktorform. Förlåt. 10. Upphöjt till. 10 multiplicerar med roten ur 10. Så har vi 10 multiplicerar med 10 upphöjt till en halv. Så kom ihåg, det här är upphöjt till 1. Så har vi 10 upphöjt till 1 och ett halv. Det är 1,5. Det får ni skriva så. Eller 10 upphöjt till 3 halv. Jag föredrar brockform än decimalform. Så är det bara. Det är därför jag skriver på det sättet. Men det är ingen betydelse alls. Det. 1 dividerat med 10 multiplicerat med roten ur 10. Så har vi naturligtvis, ni kan konstatera redan att det blir negativ av den C, då svaret är C. 1 dividerat med 10 multiplicerat med 10 upphöjt till en halv. Då har vi 1 dividerat med 10 upphöjt till 3 halv. Så får vi antingen 10 upphöjt till negativ 1,5 eller 10 upphöjt till negativ 3 halv. Kanske det gick för fort där. Här i B. Kom ni ihåg att vi har regel som säger så här. Att A upphöjt till n är lika med negativ n är lika med n dividerat med A upphöjt till positiv n. Och den här i C och D naturligtvis. Här har vi en lag som säger så här. A upphöjt till x multiplicerar med A upphöjt till y är lika med A upphöjt till x multiplicerar med y. A plus y, förlåt. Det var den som gör fel för min del. X plus y. Så det är den som jag gjorde. Jag adderade 1 och ett halv då. Det är därför 1,5 blev det. Det är samma sak med det där. Men det är nämnaren.